Jag sitter här och ska alldeles strax hålla en kurs via ett videoverktyg. Och jag tänkte att jag idag skulle berätta om vad jag har på mitt skrivbord när jag ska hålla digital kurs. Det första jag alltid har är någon typ av vätska. I det här fallet har jag en kopp te. Jag har också en liten ohälsosammare dryck. Sannolikt så kommer jag ställa hit ett glas vatten också. Och anledningen till att jag har så mycket dryck är faktiskt att jag kan inte riktigt springa ifrån. Du vet, stänga av kameran och springa och hämta ett glas vatten när jag behöver det. Utan behöver jag någonting att dricka så behöver det stå här. Om du är en kaffedrickare och du brukar vilja hämta kaffe i pausen så är ett hett tips att istället ta ditt kaffe, hälla det i en termos och ställa det i närheten av ditt skrivbord. Så att du inte behöver välja när ni går på 5 minuters paus mellan att gå på toaletten och fylla på kaffe. Andra jag faktiskt har, och det vet jag inte om jag skulle rekommendera, men jag har det, är en godisskål. Och det är inte för att jag sitter och smaskar godis hela tiden, för ärligt talat är det ganska störande. Det blir utan det är bara om jag får en riktig så här sockerdipp. Eller om jag egentligen försöker vara tyst för att jag ska lyssna på de andra, men jag är lite för pratig. Då kan det vara bra att bara köra in en godis så man håller käften. Får man säga så? Jag vet inte. Vi säger så. Det tredje jag garanterat skulle rekommendera att ha är näsdukar. Du kan ge dig skjutsingen på att om du inte har några näsdukar när du ska hålla kurs digitalt så kommer din näsa börja rinna, du kommer behöva snyta dig, du kommer råka dregla eller spotta eller jag vet inte vad, men någonting med Murphys lag kommer göra att du kommer sitta där och önska att du hade näsdukar. Jag har faktiskt dubbla näsdukar, så jag har den här, men jag har också den här jättefina fodralet som min syster har sytt till mig, där man kan dra ut näsdukar. Så jag har dubbelt. Det andra jag såklart alltid har är papper och penna. Jag behöver hålla koll på saker. Ibland skriver jag upp deltagarnas namn. Ibland när de gör presentationer eller säger förväntningar så antecknar jag lite om dem så jag kan koppla tillbaka till det sen. Ibland hör jag en fråga och tänker att den här måste jag komma tillbaka till. Eller så lovar jag att kolla upp någonting. Det händer ju, eller hur man säger. Jag vet inte, men jag ska kolla upp det. Låt mig återkomma. Ja, har du inte skrivit ner det? Eller jag skulle glömma det i alla fall. Så papper och penna, superviktigt. Jag brukar ha ett papper med mitt körschema liggandes någonstans på skrivbordet där jag kan se det. Och det är ju bara för att jag brukar oftast inte konsultera det, men det är skönt att ha det där. Och där har jag inte skrivit upp hur lång tid varje sak ska ta, utan där skriver jag det från klockslag till klockslag. Så säg att jag börjar 10 med en utbildning och ska göra någonting i 15 minuter. Då skriver jag 10.00 till 10.15 den här aktiviteten. 10.15 till vad det nu är för någonting den här aktiviteten. Så att när jag tittar snabbt så kan jag kolla vad är klockan. Vad står det för klockslag här? Ligger jag före, ligger jag efter? Har jag gått om tid? Hur ser det ut? Det tycker jag är lättare än att säga att det här ska ta 30 minuter, det här ska ta 40 minuter, det här ska ta 20 minuter. Vilket ofta kan stå på körscheman. Okej, men vad kommer klockan vara då? När jag håller den här kursen idag. Det irriterande med det är naturligtvis att varje gång du har en kurs som startar på en ny tid. Jag vet inte om... Det är väldigt sällan mina kurser startar på samma tid. Flera gånger i rad. Så måste jag göra en ny sån här. Men ofta så... I alla fall om vi startar på jämna klockslag så kan jag bara väldigt snabbt byta ut huvudklockslagen och lämna minuterna. Eller om det är på halvtimme så kan jag göra en version till för halvtimmar. Och så kan jag justera dem därefter. Men tidshållning, alltså, det är viktigt. Jag tänker att vi tar ett annat avsnitt där vi pratar om ljud och ljus och hur man ställer ordning sin skärm och vad man ska tänka på. Så det tänker jag inte ta nu, utan nu tänker jag bara att vi pratar om men vad har jag med mig? Och det är egentligen framför allt de här sakerna. Och kanske om jag behöver det rekvisita. Alltså om jag ska visa någonting. Ta några bra exempel. Ja, men säg att jag ska visa hur du ska tänka för att det inte ska blänka i lamporna när du har glasögon på dig. Ja, men då kanske jag har mina glasögon med så jag kan visa. Kolla, sitter jag så här så syns de, men sitter jag så här så gör de inte det. Så det är en fråga om vinkel på ditt huvud. Och du kan liksom välja att positionera dig så att det inte syns. Så att rekvisita kan vara en sak som jag också förbereder.
Så att ibland har jag med mig en mikrofon för att prata om hur viktigt det är med mikrofoner. Ibland har jag med mig en till kamera för att jag vill prata om kameror. Ibland har jag ett litet stativ för att jag vill kunna prata om stativ. Eller vad det nu är för någonting. Samma sak om du utbildar sig vårdpersonal. Men då kanske det är medicinsk utrustning du vill kunna visa. Eller om du utbildar i säkerhet, då kanske det är säkerhetsrelaterade saker du vill visa. Så rekvisita när du har videoutbildning är faktiskt väldigt bra. Framförallt för att jag rekommenderar inte att du har PowerPoint uppe hela tiden. Och då kan ett sätt att liksom bryta upp det och ändå ge väldigt mycket visuell information, visuell input om det du pratar om var att visa rekvisita. Utöver det så går jag naturligtvis på toaletten typ precis innan jag kopplar upp mig. Jag kopplar alltid upp mig kvart innan i alla fall skulle jag säga. Och så jag hinner kolla att allting funkar. Att mikrofonen funkar, att kameran funkar, att ljuset funkar, att mina ringlights är som de ska vara. Och så att jag hinner springa och hämta någonting om jag har glömt det. Tyckte du det här var användbart, vettigt, intressant, kul? Ja, men då får du jättegärna ge mig en sån där tumme. Du kan tyvärr inte lämna 2, du kan bara lämna 1. Men det skulle göra mig så glad. Och dessutom så kan du prenumerera. Och prenumererar du, då kommer vi se mer av varandra utan att det blir så krångligt för dig att hitta mig. Och det vore väl härligt. Lämna jättegärna en kommentar. Vad har du med dig när du ska utbilda på video? Eller om du ska gå en videoutbildning, vad har du med dig då? Är det ett litet spel? Nej, jag vet inte. Förhoppningsvis har du med dig någonting att dricka. Det brukar jag kanske rekommendera mina deltagare att ha. Tack för att ni tittade. Ha det superbra. Lämna gärna en kommentar som sagt. Och så ses vi snart igen. Ha det bra. Hej!